den ger inte någonting. Ingen tänker på mig att falla, vad jag har i min garderob det metaller. Om vi skulle åka dit gör vi det i limousin. Gillar att fira som Bernadotte, men blir aldrig friare svenska folket. Biljetter till Tokyo vill han bli nästa långt innan tåget går. Med en för sig och hälften en far och son och den sin stroboskop som lite dryg i blind. Ken och kanske verkar lite blyg i blind. Inte nationella sen men hänger störst i hiphop-svängen. Precis jag sa det blir ländet det knäppaste högst i taket. Tänk för den fyra dagen är jäntelagen blir begravet av mig. Som efter lite med molotov cocktail i din vägen box. Som kaveller på enda lång. Det blir kaveller varenda gång. Vi kan vi åka dit, det ger inte någonting. Ingen tänker på mig och falla vad jag har i min garderob.